Vi ska nu hälsa den svenska fanan. Parad för fanan. Bestyrelsen för nationaldagen i Borås hälsar er alla hjärtligt välkomna till firandet av Sveriges nationaldag som vi traditionsenligt har inlett i Ramnaparken tidigt i morse och som vi nu fortsätter här i Stadsparken. Och en särskild välkomsthälsning riktas till landshövding Anders Danielsson som är dagens högtidstalare. Bestyrelsen är en förening som bildades 1941 och som har som sitt främsta uppgift att varje år den 6 juni ordna ett högtidligt firande av Sveriges nationaldag. Och vi firar i vår nationaldag när vårt land har klätt sig i sin sommarskrud med en härlig grönska och spirande blomsterprakt. Och det är så som vi vill att vår nationaldag ska vara inramad. Än en gång hjärtligt välkomna hit till Stadsparken och till 2018 års nationaldagsfirande. Och det ska vi inleda med lite musik med Hemvärnets musikkår som först ska spela Sommarbröllop och sen kommer de tillsammans med solisten Mikael Simlund att framföra Land du välsignade. Thank you.
boråsare, kära vänner, alla barn, mina damer och herrar. Jag är väldigt glad att få vara här i Borås idag och vara en del av ett väldigt spännande och rikt festprogram. Så stort tack för inbjudan och stort tack till alla er som har valt att komma hit. Jag vet att ni i Borås närmar en milstolpe i er historia, nämligen 400-årsjubileet som ska firas år 2021. Jag följer de här förberedelserna noga och jag räknar med självklart att bli inbjuden hit då också, hoppas jag. Och jag är särskilt nyfiken på de initiativ som har tagits med 400 lokalt producerade förslag som ska genomföras detta år 2021. Enligt en metod som jag lärt mig heter fessing. Och om jag förstår det rätt så betyder det säck på monsing. Och monsing är då knallarnas hemliga affärsbok. Jag är helt övertygad att det kommer att bli något extra i en bygd som är så känd för sin entreprenörsanda. Trots skilda rötter och hemorter är vi många idag som firar svenska flaggans dag och nationaldagen. Men varför gör vi detta? Ja, det finns naturligtvis formella beslut och historiska fakta som gör att vi just den 6 juni har valt att fira nationaldagen och svenska flaggans dag. Men för att få en riktig folklig förankring räcker det inte med att någon annan har bestämt att vi ska göra någonting eller att någon annan har sagt till oss att vi ska göra någonting. Det krävs mer. Visserligen var det så att Gustav Vasa blev vald till kung just den här dagen, den 6 juni. Och visst var det så att 1809 års regeringsform antogs den 6 juni. En grundlag som i stora stycken gäller idag och som var grunden för de medborgerliga fri- och rättigheter som vi andas varje dag utan vi kanske tänker så mycket på det. Men för att vi ska få en folklig förankring, för att vi ska göra det till en fest och för att vi ska förstå, så krävs det någonting mer än just ett formellt beslut av någon annan. Det krävs en gemensam förståelse för vad Sverige är och Sverige står för och vad vi faktiskt har att vara stolta över. För det har vi. Vi har väldigt mycket att vara stolta över. Väldigt mycket, vill jag understryka. När jag tänker på vad som är svenskt så tänker jag särskilt på ord som fred, frihet, solidaritet, demokrati och öppenhet. En annan sorts frihet som också är värd att hyllas och förtjänas, det är att vi är det land i världen, enligt vissa beräkningar i alla fall, som har haft fred längst. Det är, som många vet, att det är mer än 200 år sedan den sista svenska soldaten stupade i ett svenskt krig. Tyvärr så har svenska soldater stupat i andra krig, men inte i ett svenskt krig, sedan över 200 år tillbaka. Sveriges öppenhet mot omvärlden har varit en av våra största styrkor. Jag vet att ni tidigare idag har firat en medborgarskapsceremoni där ni välkomnat nya boråsare som har fått medborgarskap under året. Jag vill därför passa på att särskilt säga varmt välkomna till dessa nya svenskar. Välkomna till Sverige. Välkomna hit. Den svenska flaggan är en samlande symbol för oss som bor i Sverige. Och nationaldagen är också svenska flaggans dag. Jag vill därför ta tillfället i akt att för stiftelsen Sveriges nationaldagsräkning överlämna en fana till Svenska narkotikapolisföreningen, som en förening med mer än 2500 medlemmar som är anställda eller tidigare varit anställda i rättsväsendet och har arbetat för bekämpning av narkotikabrottslighet. Tack för ert viktiga arbete. Jag kunde nämna inom parentes att jag själv har varit medlem i denna förening i många år. Så jättekul att just jag också får överlämna flaggan till er.
avslutningsvis, idag firar vi oss själva och hela vårt land. Sverige är fantastiskt. Ett fyrfaldigt lever för Sverige. Det lever. Hurra! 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 Johanna Lillvik. Jag ska sjunga lite för lite senare i programmet. Men först är det alltså allsång. Idas sommarvisa. Och ni som har häften och inte kan den utantill, plocka upp dem. Och ni som kan den, sjung med. Kulturskolans barnkörer, mellankör, killkör och dramakör. Under ledning av John Andersson, Marika Karlsson och Maria Rinsén. Jag är en stor applåd till dem. Mycket riktigt. Och nu ska de sjunga för er Sol, vind och vatten. Text Kenneth Järjestad, musik Ted Järjestad.
för er idag, 6 juni i Borås. Arrangemang, Anders Gustafsson, musik och text. Må, hemlängtan. Här finns inga underverk att skåda. Thank you.